drömbilar för många familjer ska jag säga. Och ändå kan man köra helt på el om man är en normal människa. Laddhastigheten är bara 3,7 kW. 3,7. Vilket är väldigt dåligt. Lyssna på det här. Eller så försvarar man varumärket. Ja, det gör man väl Precis som också, Tesla-människor gör till kanske de exempel. gör. Det är rätt mycket alltså, 450 häst. Ja, det är mycket. 4,9 till 100. SOS är ur funktion, står det där. Det är lite synd nu när du ska köra. Inga skador på fälgarna än så länge. Nej, vi får se hur länge det håller. Tills nu ungefär. Vad tycker du om Volvos varumärke? Oj. Vi kan köra på 1 och 2 och 3. Välkomna till en ny säsong av Förnuft och känsla. Äntligen. Ja, Äntligen. ja hur vi har längtat. Ja, och nu är solen här och du är här Solen är och tillbaka. vi är på Ösvering och... Peder Karlsson är tillbaka, Alrik är tillbaka. Vi har ett par nya fräscha bilar med oss. Ja, Och nu drar vi igång helt enkelt. nu blir det åka igen. Ja. Ja, Har du haft en bra vinter? ja då, för tusan. Det var inte mycket till vinter men det har varit bra. Du då? Ja, det var en jävla vinter. Du har tycker hållit jag. på med dina brum-brum-bilar. Ja, du. mycket brum-brum-bilar. Ja, det kommer men det tar vi i komma. kommande Det avsnitt. kommer komma, det tar det vi med. sen. Nu har vi Ja. ett par bilar här. Vad är det för bilar vi har? Vi har alltså, det är drömbilar för många familjer ska jag säga. De är kombi, de är snabba. Drömbilar för dem helt utan ambition i Skulle livet. jag absolut inte säga. Alltså? Nej, Är de snabba? snabba Ja. och de går enligt reklamen ungefär 10 mil på el. Oj. Och så åker man på långresa, kan man tanka vanlig gammal olja. Det måste ju vara den optimala bilen. Ja, det en borde vara hybrid det. som går långt på el. Och är snabb, lyxig, bekväm, sportig. Jag kanske gillar dem. Vad finns det att inte gilla med de här bilarna? Nej, det undrar jag också. Det ska vi ta reda på. Yes. Ja. Vilken bil tror du är snabbast av de här bilarna? Och de här? Ja. Hur många hästar har den här Volvon tror du? Om du skulle gissa. Jag har inte ens tittat på modellbeteckningen. Nej. Jag skulle Det heter gissa att den har T8. 100... T8? Ja. Då säger vi 300. 455 häst. 455? Alltså det är en 911 Carrera S har samma hästkrafter. Åh jävlar. Ja. Är det med bara på bensin eller blir det någon kombo med någon batteritjofräs eller? Den har nu 145 hästar på el. Så den har ungefär vad en vanlig bil hade för några år sedan som stöttmotor. Ja, just det. Den hade 88 hästar tidigare, den tidigare versionen. Den här är alltså uppdaterad med kraftigare elmotor, större batteri. Det är rätt mycket alltså, 450 häst. Ja, det är mycket. 4,9 till 100. Ja. Har vi ens sagt vad modellerna heter? Den heter Volvo V60 T8 Twin Ja. Engine. Twin Engine. Ja. Är det samma som i XC90 då? Ja, just det. Ja, det är samma. Det är samma grejer alltihopa. Ja, okej. Ja. Coolt. Den borde ju gå bra runt här då. Hoppas det. Ja. Elmotorn bak. Ja. Ja. Den gamla hade bara 88 hästar, så den här har mycket, mycket mer elhästar än tidigare. Ja. Sen har vi då Mercedes EC 300E. Ja. Vilken den har då 313 hästar totalt. Oj, det var en jävla skillnad. Ja, så egentligen här ska Vad egentligen jämföras. orättvist. Jag vet, vi fick inte tag på någon T6. Ja. Så hade man haft en T6 på Volvo hade det varit Men då, vi får jämmarsch. jämföra mer än bara prestandan helt Ja, enkelt. visst. Ja. Men vilken är dyrast av de här bilarna? Då, eftersom du frågar så är det säkert Mercan. Nej, Det är det inte. det är Volvon. Faktum är att Mercans vanliga bilar är inte så jävla dyra. Nej. Varken E eller C-klass är ju, de är ganska väl prissatta, tycker jag. Nu har jag lite issues med Merca, va? Ja, du har ju det. Ja, Vad de har beror varit det på lite då? de har varit lite dumma mot mig, tycker jag. Ja. Har du varit dum mot dem kanske också? Ja, det verkar ju så. Va? Men jag ska vara objektiv. Du vet, jag har inga förutfattade Nej, meningar exakt. om någonting. 625 000, 565 000. Ja. Men om man kör T6 är det för samma pengar. Ja, ja just det. Sen, de här två märkena, de är faktiskt bland de största i Sverige på att just köra laddhybrider. Båda två sålde inför fjol 40% laddhybrider. Mot marknaden Oj, som ja. kanske var 20%. I dagsläget är 25% laddhybrider och 50% Men det är elbilar. du är en av de som har dissat laddhybrider. Ja. Och jag fattar inte det. För jag tycker det, för mig är det, om man bortser från liksom coola bilar och sånt där som jag har själv, så är ju laddhybrid, det måste ju vara det absolut bästa. Vi gjorde en undersökning Då slipper man det här jävla räckviddsångesten och man kan ladda när man känner för det. Och man kan liksom, det blir en användbar bil på ett helt annat sätt. Och ändå kan man köra helt på el om man är en normal människa. Just, vi gjorde en undersökning på hemsidan bland våra läsare. Hur långt måste en laddhybrid gå för att det ska vara okej? Ja, Och 80% sa att det måste gå mer än 5 mil. ja. Ja, det var lite kanske. Ja, men det är vad de har gått också. Den här gick ju kanske 4 mil tidigare. Ja. Nu går den ungefär 8 mil enligt. Ja.
De Så flesta klarar sig på 8 mil fram och tillbaka till jobbet. Liksom. Exakt, så att det är nu de börjar bli så bra som de skulle varit från början. Ja. Och nu börjar de fasas ut. Så kommer laddhybriderna försvinna? De är dödsdömda. Det tycker jag är idiotiskt. Så är det. Jag gillar inte elbilar. Och Volvo och Merca, de är faktiskt också de som släpper ut i snitt. De bilar som säljs i Sverige på svenska marknaden ligger de alltså i högst upp vad det gäller utsläpp. Volvo ligger på näst sista plats och Merca tror på sjätte sista plats. Okay. Så de är storutsläppare fast de har så mycket laddbilar. Vilket betyder att de har väldigt mycket Men räknar man det bensin och per diesel. bil? Eller räknar man det... Snitt på alla bilar de har sålt. Ja, okej. Ja. Man köper ju bil väldigt mycket med ögonen. Ja, det är såklart man gör. Och jag tycker att Volvos designspråk är mycket kaxigare än Merca. Merca ska ju vara det här lite imponerande märket som liksom har pondus och status. Du måste upp på AMG för att de ska bli... Då blir de ju hårdare direkt. Ja, men varför är det så? Så titta på den här bilen. Den känns nästan som att den är lite blyg eller ber om ursäkt för sin existens. Och de här lamporna tycker jag är lite snällare och lite mesigare än Volvon som är lite... Sen kan jag tycka... Här är vikingalamporna. Det här då, när de låter... det där är inte fint. Alltså att de inte kan fixa sånt där snyggare. Nej. Jag tycker det ser för jävligt Men det är ut. ett riktigt luftintag här. Trots allt, den här är en ganska gammal bil nu. När den här kommer nu i faceliftad version 2023, då kommer de ta bort, det kommer inte finnas några avgaspipor alls. Nej. Och det är väl nice om man köper en laddhybrid. Ja. Men den här som är helt ny, den har stora rackarns utblås här som är bara på löjl, på låtsas. Varför köper man varför designar man en laddhybrid som går 10 mil på el med jättestora låtsas avgasutblås? Det är snyggt, men, Ja, men det är töntigt om de inte är på riktigt. Men vill den som köper den här bilen signalera, jag är ute och bränner olja, och så har man köpt en bil som ska gå 10 mil på el, som man förhoppningsvis då i tanken kommer köra 95% på el. Och så har den jättestora avgas. Alltså, är det en signal man vill skicka? Jag vet inte, du får fråga Merca. Men skulle du vilja skicka den signalen om du köper en elbil, att du har små avgaspipor som är på låtsas? Men nu är det en väldigt alltså, det är en fråga, vad heter det? Det är en, Hypotetisk. Det är en hypotetisk fråga, en väldigt hypotetisk fråga. Ja, du skulle inte köpa bilen menar du? Nej. Nej, okej. Varför inte då? Va? Köpa den här? Ja. Ja, men alltså konceptet hybrid, ja. Ja. Mellanklass, nej. Nu öppnar vi bagageluckan. Ja. Och där ligger det en jättefärgglad tröja. Den bara lyser upp här, snyggt. Ja. Alltså, det som är bra med Volvon är att de har inte någon batterier som man ser i alla fall, så att det buggar upp. Så det är samma bagagevolym. Men här under har man tappar bort sin lilla fack. Men det är Det är ingen som använder det i alla fall. 529 liter, samma volym som en vanlig V60. Därför man har batterierna Jag tycker också det ser litet ut här inne. Ja. För att vara en stor jävla kombi. Ja, det är ju en mellanklasskombi då. Och de har ju problem här. Om vi tar bort de här grejerna som ligger och skräpar här så ser vi. Kolla in det där. Vad högt det var. Ja, Det där är inte klokt egentligen. det är 360 liter i den här stora fina kombilen. På grund av att batterierna ligger och tar plats. De har ett jättestort batteri. Men 360 liter tror jag skillnad. 470 i en vanlig C-klass. Ja, Och okej. jag tror att det är en 5-6 centimeters skillnad också mellan Volvon och Mercan här. Så att det är sämre på alla sätt och vis. Ändå har de här bilarna växt. Ja, Mellanklassbilarna har ju växt. Ja. De är egentligen det som var De var ju, storbilsklassen. ja, exakt. För några år sedan bara. Ja. Ja, Har du sett? ja titta. Ja. Det blir värsta kanten här. Ja, det är värsta kanten. Jävla obegripligt ogenomtänkt. Men Men du, vet du vad? Så här, förlåt, jag ska säga en till sak om Merca. De har ju panoramatak och så har de vanligt tak. Yes. Och de lägger inte ens energi på att göra ett riktigt tak till den Hela bilen som vägen har. ut, nej. Utan det är samma tak som de ersätter med panorama sen. Så de har delat det vanliga taket. Det var väldigt konstigt. Man ser på Volvon också, det är samma sak där. Fast där finns ju panoramataket. Ja, frågan är hur deras tak ser Jag ut. tror det är helt. Ja, det tror jag med. För det här är ju så här, ja, vi gör alla bilar exakt likadana. Det är det stora problemet just nu med att många tillverkare sparar pengar på alla sätt de kan. Ja. Här laddar man då sin fina Volvo. Och laddhastigheten är bara 3,7 kW. 3,7. Vilket är väldigt dåligt. Då finns det ingen anledning att ladda med något annat än 220 då? Ja, du ska ha en laddbox hemma. Men visst, det kommer ta över 4 timmar att ladda den här bilen full. Helt Och sen går vi bort till Mercan som är mycket modernare. Den har
11 kilowatt hemmaladdning. Ja, det är en jävla skillnad. Och faktiskt en ganska unik sak för laddhybrider. Snabbladdning på 55 kilowatt. Så att om man nu hittar en snabbladdare då kan du ju få in här full laddning på ungefär 20 minuter drygt. Vi gjorde en laddtestkurva i tidningens reportagetestet och den laddade väldigt bra. Den laddade nästan 50 kilowatt hela vägen ut. Sitter du i C-klassen? Man sitter väl ganska okej, jag vet inte. Ganska lågt, men jag sitter bra faktiskt. Ja. Lite lågt, men utrymmen som finns som räcker bra. De här gillar jag, de här nackstöden. De ger mycket bra sikt framåt. Ja, det är väl bra. Det ser Det är lite bra. billigt ut, men Ja. det ser ut lite som en Tesla. Varför tycker jag det? Och det är väl kanske det som är meningen. Ja. Det är faktiskt lite Tesla Och det här kan ge ett pluspoäng till Merca, garanterat. gamnackeversionen. Nackstöd, alltså att inte alla biltillverkare har det. Jag måste testa direkt. Ja, men skojar du eller? Det här är ett poäng till Merca bara för det här. Alltså på riktigt. Varför har inte alla biltillverkare som man faktiskt kan luta huvudet lite grann mot nackstödet? Ja, jag håller med att det ska kunna göras. Även om det inte är egentligen gjort för det. Det är ju för säkerhet, men i alla fall. Ja, men det skiter jag i. Lyssna på det här. Den här bilen kommer kosta en bra bit över 16 000 när du köpt den. Alltså. Och det här ser ut som att det är lite tejp någonstans. Ja. De här! Ja, det där är... Inställningen av och hela den här panelen. Ja, det där är det sämsta med nya Mercerna faktiskt. Det gnickar där också och de här är okänsliga. De gillar inte jag. Nej. Alltså det är lite för mycket sparade. Jag sätter på radion får vi se. Hur gör man det då? Ja, exakt. Ja, det är helt jävla omöjligt. Ja, prova. Ja, men jag vet inte. Nej, jag vet att du inte vet, men just därför är det skojigt. Jag hittar ingen knapp med någon huvudmeny ens. Det ser en ut som gång. en elbil i alla fall. Man får mycket energi, eller mycket information. Ljud. Så där ja. Hej Mercedes. Vad kan jag göra för Nej, jag börjar inte med det där. Sätt på radion! Skulle du kunna säga det en gång till? Nej, det där, jag orkar inte det där. Se, nu ska du som första... För att använda fingersen så måste du först aktivera maskin. Om du har den här som en hyrbil någonstans och sen ska du... Ja, men nu vill jag lyssna på radio. Komma igång. Och hur lång tid ska du behöva sitta då? Nu kommer att färdigladda batterierna när du är färdig med radion. Det här är värdelöst. Och det här är inställningen av ljudet också. Nej. Ja, det här, titta. Ja, titta vad det glappar och far. Det här är inte en bil för 600-700 000. Den här bilen är alltså en Instagram-bil. Vet du varför? Nej. Ja, för den ser så jäkla snygg ut. Alltså, den är... Interiören Men det är väl det jättesnygg. vi har pratat om ända sedan vi körde S-klassen. Exakt. Att det är, de ser för jävla bra ut på håll. Ja. Good from far, far from good. Heter det. Så heter det. Ja. Ja, men på Instagram så... Kanon. Jättesnyggt. Nej! Jag tycker jag har satt lite bättre här. Fattar du? Eller? Jag fick inte så bra plats för mina fötter här. Det kanske är att den där stolen sitter lågt ner. Men jag hade nog lite mysigare i Mercan. Hade du det? Då blir det oavgjort. Där, i så fall. Oavgjort. Vi hade olika kroppar, olika ja, betyg. Det är så det är här i världen. Ja. Man måste sätta betyg utifrån. De här är också smala, fina, men de går inte att justera så som... Nej. Det här dubbeldraget för att få i driven och backen. Det är det dummaste jag någonsin har varit med om i hela mitt liv. Förmodligen har det varit med säkerhet att göra. Man ska inte kunna lägga i felväxel av misstag, men jag håller med. Det här, för när man trycker bromsen och så gör man så där, då ska driven vara i. Japp. När man har stannat och gör så ska man backa. Jag håller med. Och det kan man inte här. Man ska trycka flera gånger. Och sen kan man tycka, ja men det är en vanlig sak. Ja men det spelar ingen roll. Det ska vara bra från dag ett. Start och stopp Ja. är åt samma håll. Konstigt, ja. Va? Kan man Ja. inte kosta på sig att göra så att man vrider åt ena hållet för att stanna och andra hållet för att starta? Jag håller med. Istället för en knapp hade det varit bättre. Och, ja, absolut. Och den här uppdateringen som då har gjorts, då har man tagit bort det fanns en liten fin grej som såg ut som en liten majskott som man kunde rulla på för att få ställa in just det. vilket körprogram man har. Det måste man numera in i den där. Vänta. Vi Måste ha någon startar. sorts tändning på. Du, Du måste in där och gå in i körlägen där. Ska vi se här. Man måste in här i den här, om vi går om där. Ja, spelar ingen roll. Där går man in och sen får man välja. Det gjorde man förut här. Så att bilindustrin, de sparar ju pengar genom att stoppa alla i reglage här och inte ha några riktiga reglage. Så det är... Mercan ser ju mycket bättre ut. Ja. Men det här är ju helt otroligt mycket mer gediget. Det är 2 steg över tycker jag. Fan, det blir så här. Hittills...
jag blir arg på Merca för de här grejerna de gör. Ändå så känner jag mig mer hemma i Mercan än i Volvon. Rent så här, du vet, när jag vill sitta där. Men att sitta och trycka på en knapp som flexar så hela panelen viker sig. Och liksom trycka på någonting som... Nej. I en Mercedes. Det är faktiskt så att när vi kör till exempel en ny Kia så har den bättre kvalitetskänsla än Merca numera. Ja, men titta när vi körde Och Hyundaien, Ioniq 5. Vi tyckte den var bättre än S-klassen. Det säger ju någonting liksom. Ja, det säger jättemycket. Den här skärmen är mycket större och det känns ju mycket modernare än Volvo förstås. Det är den ju också. Men det jag gillar, det är ju navigationen här. Dels visar den bilen lite snyggt. Det är jätteskillnad mot Volvon. Och det här kommer bilden upp och sen så en pil som visar vart jag ska. Så att man får ju hjälp i flera steg med navigeringen. SOS är ur funktion står det där. Det är lite synd nu när du ska köra. Och så har vi däcktrycksvarning. Ja. Du, vi skällde som fan på den här panelen. Ja. Vi ska kanske ta tillbaka hälften av det. För det är tydligen så att det här funkar som en jävla knapp, hela displayen. Alltså när man trycker in det här så känner man att det... Så det känns som att det händer någonting. Den satt jag och försökte pilla loss. Men så det är ju en knapp. Jävlar vad läskig skylten är det. Det känns ju som en knapp liksom. Så att vi tar tillbaka hälften av det vi sa. Men inte allt. Inte allt. Nej, hälften. Vi börjar på el ska vi se här. Jag kör på sport i alla fall. Ja, jag är mer race driver. Race driver. Nu ska jag se. Akta den där däckhögen där. 130 häst på... Är det ren el nu? Är det ren el? Det här räcker ju. Man behöver inte åka fortare än så. Nej. Alltså på riktigt. 11 sekunder ungefär tror jag till 100 på ren el. Det räcker bra det. Ja, visst gör det. Ja, men vad fasen, det här understyr härligt. Ja. Men nu har vi konstaterat att vi kan få vilken bil som helst. Ja. Det är liksom inga problem. Tyvärr är det vinterdäck på de här bilarna, men det får vi leva med. Nu, den här gick jättesmidigt på el. Ja. Och nu vill jag också få lite grann sport. Du känns så ofokuserad. Så, jag måste trycka på knappen. Det är ju så med de här nya bilarna att man kan inte göra någonting bara så här, vrid på ett vred och sen så kommer det dit jag ska, utan man måste titta på vad man ska göra. Ja, det är inte bra. Ja, men det är ju så. Man tar bort... Jag gillar bilar med vred. Vad tycker du om motorn nu då? Oj. Släppte med rumpan lite där. Men den var snabb. Oj. Aning direkttryck. Skit i det. Den är mjukt chassi. Va? Mjuk chassi? Ja, men den kränger lite där fint. Den är inte för hård. Den stöter inte från greppet. Utan hela bilen jobbar härligt. Du, ska vi få bort ESP också? Behövs det verkligen? Det känns som att du sladdar ändå här. Inga skador på fälgarna än så länge. Nej, vi får se hur länge det håller. Tills nu ungefär. Nej, men den simmar fram på, eller... Simmar? Ja, men på ett härligt, mjukt och den är ganska följsam. Den är följsam. Ja. Och så kan den ställa upp lite grann... bättre än jag trodde. Med tanke på att... Nu är vi tillbaka med... sådär ja. Rattryckaren Alrik i sitt esse. Jag var längtat efter det här ju. Jag tror att den skulle kännas för soffig. Nej. Ja, men den här känns ju skitsportig. Den är jättefin att köra. Ja, men jag gillar det här. Jag tycker det här var en skön körupplevelse. Ja, det känns lite skönt att sitta. Ja, det brukar inte du säga. Nej, jag är lite rädd. Nu är det dags för dig. Hanterbar, trevlig, mjuk. Inte så här snabb i reaktionerna. Vass! Utan lite sävlig. Lite sävlig. Ja. Men måste allting vara så jäkla vass hela tiden? Nej, jag håller alltså, det... Oj, den segar lite när man... Känner alltså, du? Ja, alltså, faktiskt... Om man nu ska försöka köra lite effektivt och inte bara köra... Det har jag aldrig provat på. Gaspedalsponsen är lite sämre. Det finns det också en nackdel med den här bilen när man ska köra den på el. Den har ju inte enpedalsläge, den bromsar inte. Även om du kör på B-läget så bromsar den verkligen inte. Volvon bromsar ju däremot på B-läget. Så det känns mer som en elbil när man kör den. Den här är ju mysig. Visst är den? Ja, den är härlig att köra. Den är härlig. Jag gillar det här. Riktigt nice. Ja. Först en varv till med el och se hur snabb är den här på el. Färdiga, kör. Här gäller det att hålla jämnt högt tempo.
Ja. För att inte slå i eller motordriften. Hur känns det då? Ja, det känns jättetrist. Det är lite svåravvägt för att inte få igång motorn. Ja, just det. Ja, men det kurv så fint. In i kurven. Ja, du ligger på max här. Det är väldigt snyggt. Och nu går det faktiskt fort. Ja, det här. Fortare än så här vågar jag inte köra. Nej, det ska du inte göra. Du kör på sladd med eldrift. Ja, det kan det. Det är gå! 51.39. 51.39. Jag tycker det var en trevlig tid. Klara, färdiga, kör. Vad tycker du om motorljudet? Ja, men det är helt okej för en vanlig bil. Oj, där grep det in ganska hårt. Förra gången hade du väldigt problem där. Den nyper lite. Så att väldigt tajta hårnålar som man kommer ihåg. Att då ja, men det är samma. Det är ju Merca-problemet. Kommer inte ihåg GLC:n? Just det var exakt samma den där. dog ju. Men den här går ju mycket bättre. Ja, faktiskt. Och så slingshottar vi in den här jäveln i hårnålen. Det är ju också så att vinterdäcken gör att den här bilen är lite mer suddig på vägen. Därför gör den att det finns ett bredare sladdområde. Bredare sladdområde. Ja, vilket gör hela körupplevelsen lite mjukare och inte lika distinkt. Bromsarna är kanske lite svampiga. Alltså. 48-43. När den här kom så var den ju väldigt... Den hade inte kopplat ihop elmotorn och bensinmotorn så bra. Så den vart ju, om man körde på el så på vinterväg skulle den bara zipp, och så sladdar man för den hade liksom inte bra. Okay. Den hade inte någon bra styrning av elmotorn. Men de har förbättrat det här ordentligt. Fan, jag var lite illamående. Ja, visst var det en annan känsla i den här bilen? Ja, det här var inte alls bra. Är det luften som inte är bra eller? Jag vet inte. Jag har varit åksjuk typ. Ja, jag känner också faktiskt det. Och jag kör ju. Vart känner du också åksjuka? Jag känner riktig åksjuka, på riktigt. Den här är snappigare. Nu blir det power här. Ja, nu blir det power. Fan, du får köra snabbt nu för jag mår illa. Men det är 455 hästar. Tänk på det också, när du ska stanna. Stanna? Ja, den går ju som ett jävla oj, vad den går. Alltså det här är ju så snabbt som busbilarna inte alls hänger inte med. Gamla busbilar har inte en chans mot den här. Nej. Vad det gäller i alla fall effekt. Nej. Den här är ju planare. Ja, den är stummare, men den är inte alls lika gemytlig att åka i. Den är stummare och den är mer direkt. Den är ju sportigare. Hela chassit är sportigare. Ja. Men det märks också på på fjädringskomforten som är sämre. Men den har inte samma, tycker jag. Oj. Det är en liten smula. Det är inte samma liten smula. Ja, det är bra. En liten smula. Fullt rattelslag och bilen åker rakt fram. Man kan bjuda på det. Nej, jag vet inte vad... Ja. Jag gillar ju Mercan bäst. Säg någonting smart nu. Om den här? Ja, eller... Jag tycker den känns ryckig och jobbig. Det kan också vara din körstil. Nej, det tror jag inte. Och här går det faktiskt ganska fort. Ja, den här går ju undan den här bilen. Ja, den är ju snabb. Ingen snack om den saken. Men det är inte så jätteskönt. Stolarna är sportigare och kanske bekvämare än i Mercan. Men nu bromsarna börjar tycka att det är tungt också. Ja, vad bra att du lämnar över till mig utan bromsar. Nu är det dags faktiskt att lämna till dig det här. Körupplevelsen var faktiskt märkligt nog inte lika sportig. Eller skojig. Nej, det var inte alls. Inte på samma plan. Mercan var mycket mysigare. Ja. Varför tycker man det? Den här var lite mera... Jag tycker att det kan vara så stor skillnad, för på landsväg så känns den här mycket sportigare och lite stötigare och lite mer sportbil. Men jag tror att det är faktiskt drivsetappen som gör Mercan trevligare på den här banan. Vad fan putar de i 450? Jag vet inte. Varför ska det 450? Horsepower i biljäveln då? Det är ju som går 180 km/h. Eller hur? Kan vi köra på el överhuvudtaget? Nej, det kunde vi inte. Pure. Vi provar nu. Nu helt plötsligt finns det alltså Pure som valbart. Bara färdiga gå. Så. Jag håller mig under det där jävla strecket där. Ja, under strecket. Ja. För den här är ju starkare. Den här lite snabbare. Jag tror att det var ungefär en sekund snabbare till 100 på el än Mercan. Den gamla
V60 var ju jättelångsam på el. Och den här är ju runt 10 sekunder, 11 sekunder till. Nu ligger jag på max på elen här. Det här är max på elen. Där! 52,38. Var Mercan snabbare? Ja, mycket snabbare. Ja, det där gör vi aldrig. Det där var helt värdelöst. Ja. På med... Vi testade. På med motorn. Vi testade. Kör. Det sticker ju som ett såg. Det sticker som ett såg och man känner att... Jag tycker jag kände att det spann lite fram också. Vilken obehaglig kraftleverans. Herregud, vad kör fort jag kör. Ja, det är bra. Det är det här. Du är här för att köra fort. Det kommer ett smile ändå. Ja då. Ja. Oj, där fick du lite Det var lite understyrt kan vi säga. Lite lätt. Lite lätt. Och lite broms. Gud. Däcken har låtit hela varvet runt. 46,0. 46,0. Vad tycker du om Volvos varumärke? Oj. Det är lång utläggning. Nej, men det har ju förändrats. Ja. Det är ju inte det en gång var. Nej. Utan de har ju någonstans försökt gå från det här säkerhet och bla bla bla, vilket jag tyckte var en jävla fin profil egentligen. Det här kassaskåpssäkra till någonting mycket mer sportigt känns det som. Och lite att de har försökt få det kanske lite mer ungdomligt, eller? Ungdomligt kanske är fel ord. Jag vet inte. Jag vet inte fan, vad står Volvo för nu för tiden? Men det ska ju stå för säkerhet och de vill också stå för miljö numera. Och sen ska det stå för premium så att och skandinaviskt. Är det så jävla premium då? Ja, men den var ju mer premium än den här rent byggkvaliteten. Och jag tycker designen är mer premium på den där också. Jag tycker den är lite för korrekt. Lite alla knappar knäppta upp i sådär. Ja, så. Lite så faktiskt måste jag säga. Kalle S undrar, laddhybrid eller bensinbil och i så fall, eller varför? Jag tycker laddhybrid är toppen. Jag gillar det, jag tycker det är det bästaste. En bil som de här som man kan åka 10 mil på el och ändå inte behöva bry sig om den här räckviddsnojan. Det är fan optimalt idag. För elbilsinfrastrukturen må ni säga vad ni vill, alla fantaster, men den är inte klar. Nej. Och den är inte tillräcklig. Nej. Och det är bara att titta på de köer som blir vid laddstationer. Det är bara att titta på så fort en laddstolpe inte funkar, som är jättevanligt, så rasar hela systemet samman. Med en sån här så kan du då rycka på axlarna till det och åka vidare. Och så laddar du nästa gång istället. Och kör man 2000 mil per år, då, har man då kör man 5 mil per dag i snitt. Ja. Och den här bilen går 10 mil. Ja. Så att chansen att du kan klara dig på säkert 90% av all körning på el är väldigt stor. Bra. Och du hatar det? Nej. Har du ändrat åsikt? Ja, alltså för du har ju varit motståndare. Jag tycker att laddbilar har varit... Du har ju kastat massa skit på laddbilar. Ja, jag tycker att laddbilar har varit dåliga för de har haft usel räckvidd och de har haft 2 system och det är överkomplicerat alltihopa. Ja. Men om man är sån som man kör ofta på långa färder och kanske också framförallt inte liksom Stockholm-Göteborg utan... Då tycker jag att en laddbil funkar jättebra. Så att, nu när de är så här bra så tycker jag att man kan ha en laddbil, absolut. Enarts frågar, finns det en enda anledning att välja Volvo före Mercedes? Ja, det är ju knäckpunkten i hela reportaget, tänkte jag säga. Kvalitetskänslan, om man gillar det här gedigna och inte massa smäck. Volvo. Design, interiört, Merca. Komfort, Merca. Bagageutrymme, Volvo. Yes. Visst finns det anledning att välja Volvon, men det är inte tillräckligt med anledningar för att jag skulle välja Volvon. Det är utrymmen och kanske om man nu vill ha den här lite bättre kvalitetskänsla, och den känns ju sportigare på vanlig väg om man nu tycker att det är jätteviktigt. Den är hårdare. Jag åker mycket hellre i den här. Ja. Och Volvon är ju fyrhjulsdriven. Slår de här BMW 330 och 530e, undrar Elias. Och alltså BMW är ännu sportigare, men räckvidden gör ju att man... det är ju här man
jag skulle aldrig... Det är också laddhybrider? Ja. Och som går 5 mil istället? Ja, ungefär. Ja, men de där sista 5 milen är jätteviktiga. Det är jätteviktigt. Jag har alltså det är bara, alla de laddhybrider som bara går 5 mil nu, de är ju bara att glömma. Bort med dem. Bort med dem. Jag har ju kört laddhybrid så många år nu. i3, den går ju 10-12 mil på el. Pantburken. Den går 10 mil, 12 mil kanske på el. Ja. Och jag klarar ju mig jättebra i vardagen. Men hade den gått 5 mil hade jag inte klarat det. Det hade varit helt kört. Nej. Så att man klarar sig. Det vanliga pendlåkandet klarar sig, tror jag, 90% av svenska folket med 10-12 mil. Utan problem. Ja. Vi har faktiskt kört de här bilarna i vår Teslinga. Och Mercan kom 10 mil på el. Det är rekord. Alltså, när vi körde den på riktigt så klarade den 10 mil. Oj. Och det är jättebra. Och Volvon kom 8,2 mil. Det är 20% skillnad. Ja, så att det är faktiskt... Det är ganska mycket. Jag tror att det kan vara, för vissa kan det nog vara de här 2 extra milen avgöra grejerna. Sen så är det då, som sagt, man kan ladda den här på 25 minuter om man har snabbladdning, eller 2 timmar, mot Volvons över 4 timmars kanske hemmaladdning. Så att ska du ladda så är den här mycket bättre. Så att den här är en bättre elbil. Men Merca vinner ju det här. Det kan vara så faktiskt. Poäng. Points. Ja. Just det. Jag höll vi på att glömma det viktigaste. Jag ger den här Mercedesen, den får en stark 5. Ja. Tycker jag den är värd. Ja. Och Volvon får en 3,5. Oj, det var tufft. Ja, inte en stark 5. Vi går ner till en helt normal 5. Det kommer märkas väldigt mycket när vi räknar i tabellen. 5. 5, är det för mycket? Nej, det är en ny säsong. Vi gör vad fan vi vill. Det gör vi alltid. 5 points och 4 points. 5 points och 4 points. Ja. Volvon får 6 poäng. Det är ett bra betyg. Och den här får 7,5. Alltså vi är generösa. Det är kärlekens år 2022. Ja, absolut. Vi ska vara snälla. Vi ska vara snälla. Ja. Och sanna. On that note, som Jeremy Clarkson brukar säga, så skiter vi i det här. Tjing tjong. Hej.